Landet är ett skitland, USA är ett skitland, Nordkorea är ett skitland, Ryssland, Ryssland, det är jävla mögeland. Där sitter ju en person i makten, han kan ju fan ingenting om politik. I USA, där sitter en jävla fiant, han har ju problem, jag vill inte nämna hans namn. I Nordkorea, vem fan sitter där? Jo, en jävla bebis. De tre länderna, jävla skit. Det är ett katastrofland. De kan ju ingenting. Ryssland, Ryssland, det är skit. Ryssland, Ryssland, det är skit. Ryssland är ett skit. Ryssland är skit. Ryssland är skit. Ryssland är skit. USA, USA, USA är skit. USA är skit. Nordkorea är skit. Nordkorea är skit. USA, USA, USA är ett skit. USA, USA är ett jävla skitland. Ryssland, Ryssland, Ryssland kan skita sig. Ryssland kan skita sig. Det är ett jävla mögland. Ryssland suger kuk. Ryssland suger kuk. Ryssland kan ju ingenting. Ryssland är mög, hon kan ju ingenting. USA, USA, det är ett jävla skitland. Hon kan ingenting, de jävlarna. Politik, politik, politik är bara skit. Politik är skit, politik är skit. I Ryssland, i Ryssland kan de ingenting. Ryssland kan de ingenting. De snackar bara skit hela jävla tiden. Ryssland, Ryssland snackar de bara skit hela jävla tiden. Nu jävla ryssar jävla. Döm er jävla ryssar. Det gäller samma sak om USA nu tror jag. Jävla, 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 jävla